Inhägnar, det gör vi ju för att bevara det vi äger, som till exempel det här lilla stoet och hennes söta föl. Men vi kan ju också använda inhägnaden för att stänga ute, för att skydda det vi har, det vi äger. Och människans behov av att inhägna och markera sitt revir, det är ju nästan lika gammalt som människan själv. Det finns ju många fina exempel på det, till exempel stengärdsgårdar, som ju inte bara var ett sätt att bli av med stenen på den odlingsvärda jorden, utan också var ett sätt att markera gränsen. Och de skånska pilvallarna är också ett urgammalt exempel på gränsmarkering, även om naturligtvis pilvallarna samtidigt utgjorde ett fint vindskydd. Och så är det väl idag när vi tittar på våra villaträdgårdar, att våra häckar, våra plank, våra inhägnader, de inte bara markerar vårt revir, utan det är också fråga om insynsskydd och vindskydd. Ja, som den intelligente tittaren redan har insett, så ska det här programmet också handla om att klippa häckar. Och kanske också välja rätt sorts material till häckar. Och då vill inte det här med buxbom särskilt bra, Olle? Oh, det tycker jag definitivt. Det här är ju en fantastisk växt för den som älskar att forma sin häck. Men lite exklusiv, lite dyr. Ja, jo, i och för sig kanske lite exklusiv, men man får väldigt mycket för pengarna tycker jag. Det här är ju annars en häck som man förknippar med renässansträdgårdar, barockträdgårdar och kanske också bondeträdgårdar vid sekelskiftet. Jo, det finns ju, egentligen finns det en mycket fin svensk tradition för att använda buxbom. Kommer man ut på landet så hittar man fortfarande ibland alldeles fantastiska små häckar utav buxbom som kantar en rabatt eller något sånt där liknande. Så visst är det här en tradition att ta upp igen, och det märks ju också, intresset är på väg tillbaka. Buxbom kommer allt mer. När ska man klippa den? Ja, jag skulle vilja säga så här, minimum 2 gånger måste man klippa den här häcken om året, och det är lagom att klippa den nu. Har man krav på att den ska ha speciella former och så vidare, så då får man nog vara beredd att klippa den kanske både 3 och 4 gånger. Men jag tycker inte att det gör någonting, för det är bara roligt. I England hittar man ju olika speciella former, inte minst ekorrar och så i trädgården. Tänker du göra ekorrar av den här eller? Nej, jag har nog tänkt att hålla lite striktare former, men jag kommer ju att leka med den och ha lite roligt med den. Det kommer väl att se ut mer som ett någon här fortliknande plantering, det vill säga här ska det bli lågt och så ska det gå upp och så går det lågt och så blir det högt igen. 2 år så är den klar. Jag kan riktigt se framför mig hur dina barn kommer till att leka rosornas krig här med dig när du jobbar i grönsakslandet. Jag har insett risken, men jag är tvungen att ta den. Jag har ju lat som du vet, Olle, så jag har ju sån här elektrisk också naturligtvis. Jo, men till den här typen av häck så tycker jag ju att det är perfekt redskap. Och är det dessutom så att man har ganska mycket av den här typen av häckar, alltså lite längre sträckor, rätt så höga, ja, då vill jag nästan påstå, då klarar man sig inte utan sådana hjälpmedel. Visst, har man gott om tid så kan man ju hålla på med den här, men det tar väl lång tid. Man klipper snyggare med en sån där. Gör man inte det? Ja, jag brukar göra så att jag finputsar med den här, men jag skulle inte vilja klara mig utan en typ sån här elektrisk häcksax. Hur mycket får man ge för en sån här bra häcksax? En riktigt bra häcksax, mellan 300-400 kronor tycker jag att man ska vara beredd att ge. Ja, en sån här kostar ju då rätt mycket mer naturligtvis. Den kostar cirka 1500, men då får man alltså ett par batterier och en rejäl batteriladdare till. Och viktigt här är ju att det finns ett tvåhandsgrepp. Det får inte finnas minsta risk att man ska få fingrarna i saxen här. Och den ska också stanna snabbt, va? Hur snabb man än är så ska man inte hinna få ner handen. Det är väldigt viktigt det där. Sen måste det då finnas ett skydd. Sen tror jag man ska rekommendera också att det här svärdet ska inte vara för långt. För att är det långt
ja, då är det svårare att styra, svårare att klippa med. Och det tar också hårdare på batteriet. Både buxbom och avenbok är ju relativt dyra och inte sådär våldsamt härdiga häcksorter. De går väl till zon 3 men knappast längre. Så det är kanske dags att komma med lite billigare, starkare, härdigare sorter. Mm. Och ser man sig omkring i svenska trädgårdar så är det ju inte just buxbom och avenbok man ser mest. Utan det är väl snarare så att det är liguster och det är häckoxbär som är mycket vanliga. Oxbär som ibland kallas för cotonaster, ja. Yeah. För det heter det platin. Och det här är ju en så kallad häckkvalitet som man kan köpa i plantskolorna. Ofta barrotade på det här sättet och därför kan de ju bara planteras vår och höst. Men de är billiga och det är absolut ett bra alternativ om man ska köpa sig en häck. Ja, täta. Oh ja, fullvuxna häckar. Ja, det beror ju lite grann på om man sköter dem rätt. För när de är planterade, då får man inte vara rädd för att klippa till dem. Och när jag säger klippa till så menar jag att det ska se ut så här efteråt. Det tar lite tid innan de kommer upp i höjd också, det ska vi väl erkänna. Ja, men efter en 3-4 år så liknar det en fin häck skulle jag vilja säga. Du har, är det, ja, det finns andra spirea? Ja, det här, de här två var ju då exempel på häckar som man klipper regelbundet. Det här är exempel på en häck som man inte behöver klippa. Det är en spirea, spirea Grevesheim heter den. Men det är samma sak med den. Ska man ha den tät ner till och fint så ska man heller inte vara rädd. Utan det är bara att ta i och klippa på det här sättet. Och låt det gärna se ut så här efteråt. Nu har du en spirea som finns i kruka. Ja, och jag menar, det kan ju mycket väl vara så att man vill plantera sin häck under sommaren. Och då kan man med fördel göra det. Det kravet som ställs då, det är ju att man handlar den i kruka. Det är inte häckkvalitet, det är en större planta man får köpa när man köper en buske. Och med den gäller då samma sak, att man ska heller inte vara rädd för att klippa till den. Lika mycket? Ja, kanske skär lite grann, men det, egentligen så kan det gott få se ut på det här sättet. För att då bryter den billigt ner till. Och den man vill tätare. Gärna ha den tät ner till. Så det ger lite vindskydd längs marken. Har du fler intressanta, ja, alternativ? Som sagt, sprean, den finns ju lite olika varianter. Vi har en annan växt här, potentilla. Det är inte fullt så hög, det vill säga Ölandstoken, ja. En och en halv meter hög, friväxande, behöver man inte klippa egentligen, sköter sig själv i stort sett. Men även den ska beskäras när du planterar den? Ja då, det kan man med fördel göra. Det här är en välkänd häckväxt, jag vet inte vad du tycker om den, Bertil. Nej, jag tycker inte den är välkänd i alla fall. Jag undviker gärna berberis. Ja. Den har ju taggar och den har väldigt otrevliga taggar. Den är mycket tilltalande att titta på, men man ska inte komma nära den, framförallt inte barn. Nej. Aronia är ju ett relativt ny häckväxt kan man säga. Det är inte fullt så tät, men den får ju andra sidan bär och den är rätt så trevlig. Den kan jag också tänka mig rekommendera. Vill man ha högre friväxande häckar så finns ju lite olika alternativ. Jag har häggmispen, en utmärkt friväxande häck, kan bli ända upp till 3 meter hög. Behöver och blommar ju mycket, mycket vackert och försommar. Mycket vacker, ja. Och vi har ju också kornusen, i det här fallet en cornus elegantissima som också fungerar bra. En cornell? Ja. Vad heter den på svenska? Korallcornell brukar den ju heta. En sak om avenboken som är viktigt. Det är ju att avenboken, den skiljer sig i ett avseende, det är att den inte ska klippas. Den ska inte klippas egentligen, åtminstone på toppen. Man kan ta den på sidorna om man vill. Men den ska inte klippas på toppen förrän den har uppnått sin slutliga höjd. Och det beror på att den har den här kraftigt markerade genomgående stammen. Och det är viktigt så man inte sätter igång och klipper den här, för då kan man få lite problem med höjden i alla fall. De flesta av de här är lövfällande. Jag har knappast cotoneaster och liguster väl, men de andra? Jo, de är ju mer eller mindre lövfällande, ja. Så kan man säga. Hur ser du på de vintergröna alternativen? Ja, vi har ju redan berört buxbom. Det är ett utmärkt spännande alternativ om man vill ha lite roligt. Töja, det här är en töja smaragd. Kan man tänka sig att använda, den är väl lite känslig. Så att jag rekommenderar den inte fullt ut. Kan ju blandas med andra växter som till exempel spirea. Om just, man vill kan man tänka sig.
då föredrar jag ju hellre den här. Det här är en Taxus baccata. Och det är en ganska hårdför buske. Och den har dessutom samma egenskaper som buxbomen har. Den kan man klippa och den kan man forma i de mest fantastiska formationer. Och vill man inte det så kan den ju få växa relativt fritt också. Det är bara en liten invändning och den tycker jag inte håller. Men jag tror att många tittare säger att ja, idegran, det hör kyrkogårdar till. Jag tycker att det hör trädgården till också. När det gäller häckar och andra gränsmarkeringar så är det en sak åtminstone som man då funderar över. Ibland till och med grälar om. Och det är höjden. Hur hög får man ha sin häck egentligen? Ja, det där kan inte jag särskilt mycket om, men det kan du, Britt. Ja, när vi kommer in på häckar så är det egentligen inte, då är det inte, det är ingen byggnad. Så det är inte någon bygglagstiftning eller sådant, utan jag tycker egentligen det finns ett gott råd och det är att komma överens med grannen. Vad tycker ni är lagom höjd? Men man brukar ju säga att 1,80 är den höjd som är acceptabel. Då får du ett insynsskydd, men den är fortfarande inte jätteskrymmande. Får du ha 1,80 runt hela tomten? Det beror på, som sagt, att du ska komma överens med grannarna. Och har du då en granne som är gatan så ska du ju Vilket man vanligen har, ja. Där ska du ju naturligtvis även prata med gatukontoret. Men som sagt, det vanliga vad gäller häckar är väl att man tycker att 1,80 är bra. Men är sikten svår, har du en utfart, så kan gatukontoret komma och tycka att du ska ta ner höjden lite. Det är inte de som kommer i bakgrunden redan, väl? Nej, Även om det låter så. Nej, kanske höga häckar. Ja, men en meter ut i gatan alltså, och det är av trafiksäkerhetsskäl. Det är av trafiksäkerhetsskäl, och det har man alltså sagt en meter när vi här kommer in på staket. Häckarna och buskarna kan man ju inte reglera så noggrant. Och då ska vi titta lite grann på bygga staket. Vad är det första man gör när man ska bygga ett staket? Ja, först ska man alltså bestämma sig, men det hoppar vi över. Man bestämmer sig, man ska komma överens med grannen, om det nu är in till en granne, att nu ska vi ha ett staket här i tomtgränsen. Och man ska välja sort. Men nu tänkte jag arbetsmetodiskt. Här. Arbetsmetodiskt så ska man ju då sätta ut var det här staketet ska stå. Man vill ju då oftast ha det rakt så att man märker ut båda slutändarna och drar ett snöre emellan, en lina emellan här, så att man sen kan märka ut så att det blir på en rak linje. Det här får inte gå i zigzag så här. Nej. Det är inte så vackert. Ser ut som slalom i dalspåret. Ja. Nej. Nej, tycker jag inte. Men sen finns det olika sätt att fästa in staketet i marken. Det gör det, och vi har valt ett par olika metoder som vi ska visa här. Förr i världen så slår man ju ofta ner stolpen direkt i marken. Men det vet du säkert också att det klarar den inte i längden, utan då ruttnar den upp även om den är impregnerad. Ja, jag har till och med erfarenhet av ek. Och ek, det kan ju ligga i sjön i många hundra år, men det klarar inte bakterieangrepp just i jordytan. Nej, det är alltså skillnaden fukt och luft tillsammans som gör det. I vatten går det bra och i luft går det bra, men inte båda delar kan man säga. Inte ens en gång tryckimpregnerad. Nej. Du har en plint nedgräv här. Är det ett bra system? Det är ett bra och ett vanligt system. Enkelt för de flesta, även om den är lite tung att bära på. Och man får gräva rätt så stort hål? Man får gräva ett hål så den kommer ner ordentligt. Ja. Och ner till 50-60 cm djup i alla fall? Det brukar vara det vanliga här i alla fall. Och en plint kostar idag cirka 70 kronor? Jag tror det var 70-75 kronor. Ja. Så att då har vi klarat av problemet med det, men då tittar vi på ett alternativ här. Jo, ett alternativ är ju att man själv gjuter sin plint, och då sätter man alltså i ett sånt här järn. Vad är fördelarna med att gjuta själv? Det blir lite billigare. Och har man väldigt många plintar så kan det vara fördel om man rör ihop då, cement så man får den här blandningen. Du har satt ner ett papprör här. Ja, det här är alltså då som en form. Jag har grävt ett hål som tidigare, men jag vill inte fylla hela hålet med betong, utan jag sätter alltså ner ett papprör här som fungerar som form, och sen så fyller jag då det istället med betongen. Och då går du ut med en tredjedel så mycket bruk. Sen får jag fylla marken ut igen. Ja. Hur gör du när du väger in i nivå här? Då kommer vi in på det här med vattenpass igen. Ja. Och jag får alltså lägga en staketplanka eller något sådant och lägga emellan och väga av. Och det är kanske lättare här eftersom man kan reglera nivån på den innan bruket har bränt färdigt?
Ja, men den ska alltså sitta ner ordentligt i bruket och ligga kloss mot, för annars så blir den, kan den gå och brytas av. Så att säga. Sen finns det ju ett annat system. De här färdiga stolparna som man bara slår ner med hjälp av en sån här. Ja, man slår inte med den utan man slår med släggan på den. Man slår med släggan på den och kör ner den i marken. Ja. Precis, det kan man också göra. Ser du på det här systemet? Det är ett enkelt system. Och är det inte för högt plank så tror jag säkert att det fungerar alldeles utmärkt när det inte blir för mycket hävarm. Och den har blivit mer och mer populär. Och kostar ju obetydligt mer än en vanlig... Om plinten kostar 70 så tror jag den kostar 90 ungefär. 90, ja. Och den här räcker ju inte naturligtvis när det är lös sand. Det finns olika längder beroende på vad du har för markbeskaffenhet. Och så ska vi väl säga att det finns en slags mark där den inte fungerar. Det enda du ska akta dig för det är sten, ja. Då är den inte så bra. Men då är det överhuvudtaget inte så roligt att sätta staket. Då är det svårt, ja. Sen finns den här också en kortare variant. Om man ska lägga ett golv, ett utegolv eller så, så kan man mycket väl regla upp det på sådana här plintar. På den här typen också, ja, kan man göra. Ja. Och det finns ytterligare en kortare variant, den här, ja. Ja, hur använder man den? Jo, om du har den här stolpen som vi pratade om från början, den gamla stolpen som är nerkörd i marken och den har ruttnat av precis i marknivå. Då kan du kapa den och sen kör du alltså ner den här över. Jaha, den du som sitter... av den i markytan, ja. Och sen så bara så trär du över den där och så sätter du i stolpen igen. Så får du bort just den här biten där det är mörket. Då har vi väl rätt ut alla de anslutningar i marken som kan vara aktuella. De vanligaste i alla fall. Ja. Då så... ska vi bara hämta betongen? Det är lagom så, du vill ha lite till? Jag tror att det börjar räcka. Vi kan se, jag kan köra runt lite här så att det funkar ner. Ja, för det gäller också att du får det där stödet ner. Att du får mycket bruk på det så att det fäster ordentligt. Nu tror jag det börjar gott mått. Och sen väger vi av då så vi får... Vi ska väga av, men först har vi mätt ut hur långt staketet är så att vi får den här stolpen på rätt ställe. Och här gäller det ju att fylla upp med ordentligt med betong runt järnet. Och så var det det klassiska vattenpasset. Det var det vattenpasset, ja. Och då får vi alltså lägga brädan in i de här hållarna. Och sen ska vi väga av lite tidigare. Och då var det lite upp. Och då får vi få in lite bruk under den här. Så då får du ta spaden igen. Jag får lite till då. Det behöver du inte ta med utan du kan putta till det vi har. Det gör ju ingenting hur sådär ser ut för det ska inte vinna något skönhetspris. Nej, det kan vi få sköna sen. Så. Nu tror jag den är fin. Ja, jag tycker vi mäter en gång till för säkert skull. Va? Nu är den jättebra. Ja, där stämde det. Där stämmer den. Ja, då behöver jag bara forma den här klumpen också. Sådär så den blir lite snygg, va? Ja, den är lite snygg. Ja. Och sen får vi ju lägga på jord och kanske lite grästuber. Det är väl det här som kallas för trädgårdskonst, är det inte? Ja, det är lite konst det där. Ja. Och i väntan nu på att betongen här ska brännas så kan vi väl besöka det där sedvanliga stället. Jag har sågat av den här stolpen så mycket så att den blir lagom hög om man har 1,5 cm fritt spel under till.
Ja, det är alltså inget exakt mått, utan det är bara det att det ska vara ett avstånd här, så att när det regnar och står vatten på plinten så ska inte stolpen kunna suga upp det vattnet. Men sen har jag inte borrat mer än det hål jag drar den här bulten igenom nu, eller skruven. Nej, jag kan hålla emot här lite, men det förstår jag att du inte har gjort, och det beror på att vi ska se till att stolpen står i lod sen, att den blir rak. Ska du kolla nu innan jag drar ut för mycket kanske, för säkerhets skull? Nu så. Sen har jag alltså vänt den nysågade ytan neråt och den hade jag tänkt att ha rak. Ja. Har du kanske synpunkter på det? Ja, eftersom den är imprimerad så är ju den här, om du inte ska göra någonting på ovansidan så är det ju bra att den änden är imprimerad. Hade du valt att ha den sågade ytan upp så kunde du ju strykit på lite imponerande olja här uppe. Men det finns ju också sådana här behändiga. Vad säger du nu då? Ja, jag säger att du kunde också snedsågat den. Så får du vattnet till att rinna av. Så är det inte samma påfrestning på den här ytan. Eller så kan man lägga en bit trä här uppe som ett tak. Kan man också göra. Men det skadar alltså inte rötskydda ordentligt. Det är en känslig bit där det, om regnet står, eller om vattnet står kvar där. Ja, då vill jag bara fråga dig, Britt. Varför tyckte du jag skulle skruva fast de olika sektionerna och inte spika fast dem? Jag tycker det är lite mindre våld att skruva. Det är snällare mot dig också. Och du kan justera dem här i efterhand. Du kan skruva ut igen och om det blir fel någonstans. Men det är viktigt att använda en skruv som fungerar utomhus, som alltså är behandlad så att den klarar. Det är en trallskruv. Som ska tåla det här, ja. Som tål att fungera utomhus. Och då kommer vi lite grann på virket också, för då får man ju över en del bitar. Lämpliga att elda med kanske, tar en del? Nej, de är inte lämpliga att elda med eftersom de är impregnerade. Där är alltså lite gift i dem och därför ska du inte bränna dem. Utan du ska lämna iväg dem på tippen eller använda någon annanstans om du har nytta av dem. Ja. De har ju bättre reningsmöjligheter på de stora sopstationerna. Så de kan ta hand om det. Om vi sen tittar till de här olika sektionerna som man då köper, som är nästan 2 meter långa. Så de är ju inte helt billiga. De kostar, i det här fallet, den här figursågade, den kostar 235-245 kronor ungefär. Mm. Färdigsnickrade i och för sig, men... De är färdiga att hänga upp och det är ju ganska enkelt det här. Det är som sagt att ordna stolparna, sen bara skruvar man upp det. Du kan ju välja en lite enklare utförande. Som de där borta, ja. Och det finns ju lite olika höjder då. Då blir det något billigare. Men det billigaste, det är väl att göra sådär, att man bara lägger på ett par tvärslår och så har lite trevliga växlar och så. Det är nog det billigaste, men inte mycket billigare. Och som sagt, de här trevliga växterna, så vet jag inte om det är det billigaste längre, men visst är det en lösning. Det är klart, växter är inte billigt, men det är vackert. Det är vackert. Ja, det är vi överens om. Ja, vad ska vi säga mer? Har du något annat gott råd att ge dem som funderar på att bygga ett staket? Nej, jag vill väl bara säga också att det är klart att man kan göra det själv och det måste inte se ut så här, utan det finns många, många varianter. Och sen ska man också börja fundera om man vill ha ett vindskydd, hur man i så fall ska utforma det. Så att man, om man vill ha lä och inte lä, vad det blir av, vissa typer av staket kan göra att det blåser mer än det gjorde tidigare. Det får vi ta upp någon annan gång möjligen. Det är en hel liten vetenskap. Ja. Och humlestörrar som står bakom dig, det kan vi också ta upp en annan gång, för att de har ju då den där höjden som är lite mer än de 1,80 vi talar om i början. De ska man ju inte sätta tomtgränsen i alla fall. Nej. Ja, det här med att dra i skruvar, det kan vara problem ibland det där. Det tror jag många av er känner till, särskilt när det är många man ska dra i på en gång. Det är ganska tröttande för armen. Man kan till och med få tennisarmbåge om man inte är försiktig. Och vet man med sig att man har en större arbetsuppgift framför sig i form av att dra åt skruvar, så kan man ju skaffa sig en sån här återdragare, batteridriven återdragare. Den är lätt att ta med sig och den går att köra i båda riktningar, vilket är en stor fördel. Med en sån här följer i regel ett par bits. Det kan man också köpa löst ett antal. Och de är då försedda med en mejsel vanligen i ena änden och med en stjärna i andra änden. Och då är man ju väl rustad. Och jag tror att den här storleken
blir perfekt, så vi kan väl testa med den. Det är mycket snabb koppling, man bara stoppar i och drar ur. Det gäller att hålla reda på dem så man inte slarvar bort de här bitsen. Ja, och sen så styr man in så man håller alldeles lodrätt i det här fallet och drar upp. Och som ni märker så är den relativt stark den här. Man kan klara av rätt så tunga moment. Men det är klart, vid lång användning så blir den lite trött. Man behöver ladda upp den. Och då finns det en batteriladdare som följer med. Och den skruvar man naturligtvis upp på sin verktygsplats där man har sina andra verktyg. Och så stoppar man i den så här och då tänds en röd lampa som ett tecken på att laddning pågår. Och efter relativt kort tid så är batterierna uppladdade igen. Vad den kostar? Ja, som alla andra sådana här leksaker så är den ju inte helt billig. Trots att det är en av de billigaste varianterna, den kostar 300 kronor. Och någon övre gräns, ja det finns nästan inte. Jag har hittat en flaska i en mödding vid ett hus som för mycket länge sedan brunnit ner. Jag vrider och jag vänder den och ser en tydlig text som står mot kvällens ljus. Den står gjuten där i glaset, det står Sloans liniment. Och jag minns från min barndom att man sa att det dövade smärtor och värmde och var bra. Och den tanken väcker upp mitt sentiment. Så höga stod de skogarna. Så höga och så nära den egna lilla rödjan fick nästan inget ljus. En mycket liten åker, ett mycket litet hus och skogarna så mörka och så nära. Man fällde och man vände och man lyfte och man drog. Man släpade och bar och vände jord. Och ofta satt man hungrig vid sitt bord. Men det blev mera te och mindre skog. Så flyttades det gränser, så flyttades det sten som radades i raka, vackra gärden, omgärdande den egna ljusa världen som ju tog slut vid nästa dikesred. Men det som bar på stenarna fick ryggverk och är döda. Och skogen skuggar renarna på nytt, var utspild möda.